Nu är det dags. Snälla, den. Rösta på den. Guldtuben, rösta på den nu. Den. Den är bra. Den här kanalen, den är bra. Med bebisen här. Jättebra kanal. Det här är den bästa kanalen jag har hört. Det här är den sämsta kanalen jag har hört. Han har ju inga visningar alls. PewDiePie. Han är... Nej, han gör inte ens videos längre. Utan det är den här ni ska rösta på. Guldtuben.se. Logga in på med Facebook eller Instagram. Och så röstar ni på Duel The Gaming. Det är bara klicka där. Inte just här. Men när ni kommer in och så ser ni Duel The Gaming och Norris Gamer. Så klicka på dem. De är bra. Och det här säger för att jag vet. Jag känner igen en bra kanal. Kör! Go nu! Nu!